För ett tag sedan blev vi tvungna att sätta upp ett nytt staket här. Och det gjorde vi lite akut. Resultatet blev ett staket som sitter i höjd så att man inte kommer förbi med gräsklippan. Så idag så gräver jag ner den här ledningen som matar vårt grisstaket. Som ni ser så har jag hjälp idag. Det fina med den här lösningen är att strömmen kommer in detta hållet. Och sen så är den här alltid strömförande. Så den här kopplar man aldrig ifrån. Men resten av staketet är inkopplat via den här. Så den sitter normalt påkopplad. Men vill man göra stragarna strömlösa får man behöva laga staketen. Så är det bara att koppla loss den. Så. Vi skulle bara veta att han inte har någon ström på, för då hade vi fått rymma. Så är det. Akta dig för strömmen. Det ser ut som vi har lite mycket jordning här ute i grishagarna, men det får vi kolla på en annan dag. Nu ska jag fixa sista biten inkoppling här borta. Det är viktigt när man sätter de här vajerlåsen att de kommer på detta hållet. Annars samlas det vatten i dem så rostar de ganska mycket. De här är ju bara elförsinkade, de är inte varmförsinkade. Så de är egentligen inte alls gjorda för att sitta ute på detta viset. Men de som är lättare att köpa är varmförsinkade. Eller är bara elförsinkade. Sådär. Då har vi en stolpe kvar där borta bara. Då är allting färdigkopplat. Nu ska jag testa att det fungerar också.